Det är nog, man måste nog ändå säga så här, mellan egentligen 30-talet fram till 1990 så hade vi nog det som man kan kalla för full sysselsättning. Ja, okej. Ja, jag vill bara ändå understryka det, för det är det, det är vår slutsats i rapporten, att om det systemet funkade i över 50 år så finns det ju ingenting som talar för att det inte skulle funka idag. Robotar? Nej, jag kommer till dem, jag lovar er. Jag ska inte glömma den här roboten. Nu kommer det en ny våg, och egentligen är det så här att den där utvecklingen har pågått hela tiden och pågår hela tiden. Och jag kan ta ett sånt konkret exempel. Jag började jobba som metallarbetare, då var vi ungefär 200 anställda och vi drog in en omsättning på 100 miljoner. Så fick vi göra nya stolen till Alva Volvo 740 och framåt, hela stolen. Den omsatte 100 miljoner och anställde 20 stycken, alltså 10 gånger effektivare än vad produktionen var innan det. Idag om man kommer in på en industriarbetsplats, då kan du träffa en metallarbetare som själv har ansvar för en maskinpark för 200-300 miljoner. 12-13 maskiner. Vi som varit metallare innan, man hade en maskin och en gubbe. Eller kvinna också för den delen. Idag så är det totalt annorlunda, och det är ju robotiseringen. Och det är så konstigt nog att det gynnar sysselsättning. Hur märkligt som helst. Därför att det stärker vår konkurrenskraft. Det gör ju att just nu till exempel Volvobilar, de är så jäkla eftertraktade. Herregud vad det säljer Volvobilar. De har aldrig under sin hela historia sålt fler bilar än förra året. 502 000 bilar sålde Volvo förra året. Och fick ju anställa till ett nytt skift. 1500 metallarbetare fick jobb som bilbyggare bara under förra året i Göteborg. Trots att det är robotar som gör det. Det är det som är så konstigt. Och du kommer från handel, sa du där. Och på butiker har du redan märkt att på många butiker ska du själv skanna. Ja, ja. Då ska du dra in, det är ju ett kassörsjobb. Men har du sett att det nu finns mycket mer personal som ser till så att rätt produkt är på rätt ställe? Därför att man får mycket mer betalt för sånt som egna varumärke, så säljs de ju fram längst fram. Så man har många fler som jobbar med hur det ser ut in i butiken. Och sen dessutom är det säkert några av er som har börjat köpa mat som kommer transportera hem till dörren. Alltså där internethandling, det växer jättemycket. Växte med 40% förra året i Sverige. Och det är klart att det skapar massor av nya jobb. Så trots allt, trots det du säger, så har mekanisering och robotisering bidragit till att skapa fler jobb och bättre konkurrenskraft. Nu finns det ju då en farhåga. Den har vi inte analyserat färdigt än. Vi vet inte än. Nu är det ju nästa steg. Nu pratar man ju till exempel om att lastbilar i Sverige ska börja köras förarlöst. Ja, just. Ja, och det har vi inte, det är inte sånt som vi har hunnit analysera. Det är mycket prat om det. Jag har väldigt svårt att tro på det, ärligt talat. Men man ska ju, teknisk utveckling går ju alltid mycket snabbare. Att det skulle vara flygplan utan piloter och tåg utan... Jag har svårt att tro på det, men det pratas mycket om det. Vi måste starta ett projekt inom LO och analysera det också. Men hittills dags har teknisk utveckling inneburit fler jobb. Andra jobb visserligen, men fler jobb.